abborre har fått börja. Det låter som abborrknycka. Jag tror det är en stor braxen. Ja, felkrokad braxen. Men det är fisk det med. Hoppsan. Oj, 15 pannor. Tim Sundberg sportfiske. Han går och tjurar, va? De är vägen av kivetvis. Ja, det är klart. Vi nöjer oss inte med några småskitar. Fan, är det där nu? Det är inte så fan. Jajamän, lita på det. Nu, ta han nu. Yes, härligt. Nej. Jag tror den var hemma där. Inte inga löslinor. Hur sitter den? Han satt dåligt. Han gjorde det. Han satt skitdåligt på jobbet. Aj, aj då. Ta den här jäveln nu. Så där ja. Hjälp. Hej cheese.